Tja allihopa och varmt välkommen till en ny video på min YouTube-kanal. Jag hoppas att ni mår bra ute i världen för att det är oss helt enkelt. I dagens video så blir det faktiskt en nuggets, klyftpotatis, har jag en paprika, någon, har vi någon salladsost och någon bea här i sidan där. Och sen dricker jag lite mjölkte. Som sagt, jag skulle egentligen köra den live, men det har kört ihop sig. Så jag kommer ha premiär på den här videon som sagt. Ja. Så här blir en premiärmuppan helt enkelt. Så får vi se hur lång den blir helt enkelt. Jag ska bara flytta så att det är så perfekt. Så då går vi in helt enkelt. Och säkert om ni inte ser maten, men ni ser när jag äter helt enkelt. Klyftat så här. Så har vi lite, det är kall beja. Så får man vara nytt ibland också med paprika. Kan försöka. Så. Jag kanske sitter så dum till, men ja. Har man någon salladsost? Jag kan ju både grön och röd paprika. Jag tänkte vi kan prata lite här nu. Vad som kommer hända på min kanal helt enkelt. Så att framöver. Jag har gjort det tidigare också. Men det var länge sedan. Så jag tänker jag köra nu helt länge. Jag ska förbättra mig så ni kan se maten jag äter. Men för tillfället får ni se mig alltså helt enkelt. Ja, vad kommer hända på min YouTube-kanal framöver? Kanske många som tänker sig. Ska jag alltid bo hemma eller sånt helt enkelt? Och nej, jag ska inte alltid bo hemma. Jag håller på att stöka lägenhet. Jag står i kö. Men det är kanske om ett år kanske jag är lägenhet sånt. Det är något sånt kanske ungefär. Min tjejkompis som fick stå rätt länge i sin bostadskö. Det är 1,5 år om hon sa till mig. Så att, sen blir det väl att det kommer även en person till som kommer vara med i min YouTube-kanal framöver också. Men detta kommer ske när jag bor hemma själv helt enkelt. Så att... Sen vill jag också utöka, alltså jag har olika mer challenge och kanske utmaningar och sånt. Jag vloggar lite och har fått några förslag på. Så att det är det som jag tycker att det kommer bli. Jaha. Ni får skriva vad ni äter just det här eller. Ni kan inte äta, men jag vet att många brukar äta när jag kör muppan. Allt samtidigt. Och det är schysst. Så det är... Ursäkta. Så att många brukar äta när jag kör mat. Muppan helt enkelt, så det är kul. Det är kall bebok. Ja.
Jag vill även passa på att fråga hälsning till Alexander. Som är jättegrym på YouTube. Alexander Storm, sök på YouTube. Eller sök Alexander Storm mukbang. Så kommer det bli upp väldigt enkelt. Förresten, jag kan ju visa kanalen helt enkelt. Så att... tar lite tid. Men när jag söker på hans kanal så kommer jag söka på Alexander Åberg. Så här. Alexander Storm. Vet ni vad jag säger? Så jag tror att jag sökte hans YouTube-kanal så kommer han upp där. Så in och prenumerera på honom. Så han kan ha sina prenumeranter. Och så är ni som inte prenumererar på min YouTube-kanal, ni som inte gör det, ni får jättegärna prenumerera. För jag ser att det är många som inte prenumererar, som prenumererar. Jag tror det är 60% eller 70% som inte prenumererar på kanalen. Men jag har börjat gå upp på prenumeranter, och det är jag väldigt tacksam för. Så att, ja. Det är kul när man lyckas med någonting i livet helt enkelt. Man lyckas inte med allt, som sagt, i livet. Fast man har jobbat jobbigt vissa situationer. Men det är bara att bita i det sura äpplet, som man brukar säga. Vad har ni gjort idag? Jag har väl tagit det lugnt som vanligt. Många kan vara steg här. Alltså, du tar väl säkert lugnt varje dag. Det gör jag faktiskt inte vissa dagar alls. Vissa dagar så jobbar jag. Och det är också jobbigt att jobba. Men, ja. Vad ska man göra? Ja. Sitta och kolla lite på handboll. Jag hoppas inte att ljudet förstör allt helt enkelt. Så att, ja. Jag kunde inte tänka mig. För ett tag sedan. Jag skulle egentligen spela in det. Men jag gjorde egna kyckling. Vad heter de? Chicken crisp. Eller, det är det man gör med kycklingfilé också. Så. Kan man göra hela med jord, ströv eller sådana. Ni vet, panering. Det blev skitgott. Nu är det rätt länge sedan jag gjorde det. Men i synnerhet spelade in en video på den kanalen, eller på den motbanden, för den var riktigt god mat faktiskt. Jag tror att jag gjorde den där lite innan Halloween förra året. Eller var det där efter. Jättegod. Så hade jag flyttpotatissil och så någon sås till. Skitgott. Folk gillar när jag kör mukbangs. Det märks tydligt på mukbangs. Då är det många som skriver. Många kommenterar, många gillar knapp. Gillar upp, tumme upp. Så att, men ja. Fick ett sms här, en av mina moderator. Så.
Ursäkta mig. Faktiskt. Sen. Men. Jaja. Hur hade ni det under hur hade ni det under jul och sånt helt enkelt? Hade ni det bra? Hade vi i alla fall. Helt typiskt. Jag skriver bara någonting. Så får man spela en video. Så står folk nummer rätt. Ni får jättegärna också skriva några frågor som man kan ta upp efter i visen helt enkelt. Men jag ska säga, för att vara snäll mot er, ska jag se om någon har skrivit någon kommentar helt enkelt. Ska säga här. Här var några kommentarer, sa jag. Ja, någon som vill att jag ska höja micken på mina visor. Och jag har sagt att jag har pratat så gott jag kan helt enkelt. Jag hittar inte min mick. Igen. Jag har förlagt den. Förlåt. Det är sämre jag bara skriver hjärta mot hjärta. Björn Sten som frånade vi live mot honom ikväll. Jag skrev att det blev mukbang istället för live eller video. User, jag tror att det är Kevin som skriver här. Explosa direkt, jag såg fikat så otroligt kungligt och bra flyt i språket. Tackar jag för. Sen när jag lägger och låter den till pengarna så skriver han hahaha. Ja, han är lite rolig med människan ibland tycker jag. Faktiskt, man får lov att säga det. Och lite märklig ibland också. Så att. Någon som skriver Rappadis. Jag skriver tack John, väldigt bra och snyggt. Vi ses nästa gång. Tack, det gör vi. Någon skrev, är dina videon som live? Låg på Henkman, eller är den? Det var en live innan. Ja. Det var också någon som skrev väldigt bra video i gjorde. Och folk gillar att jag kör mukbangs och det tycker jag är snällt av er att ni gillar det.
när klar. Det blir en liten lång mukbang där faktiskt. Jag räknar med att jag skulle med bli mellan 10-15 minuter lång. Så att ja. Jag sitter och håller på hammer också samtidigt. Frankrike mot Österrike. Österrike leder med 6-15. De tog en timeout med Frankrike. Det är 5 sekunder kvar på 40-pullen. Hoppas man kan ha en liten skräll kanske. Som sagt, Sverige spelar ju imorgon mot Norge. Som är redan ute ur turneringen. Sverige i semifinal med Danmark. Det är nice. Hoppas på en medalj. Det var exakt samma domare som dömde Sverige mot Danmark. De här lummarna som fick mycket, mycket kritik efter matchen. Tjeckiska domarna. Men jag ändå hoppas att ni ändå gillar. Jag ber så mycket om ursäkt att det inte blev mot live-mukbangen. Men nästa gång jag kör sån här mukbang ska jag faktiskt lova, då blir det en live-mukbang. Det lovar jag. Men det är kul att ni gillar när jag kör mot på helt enkelt. Märkligt gott. Och det blir ingen redigering på den här visen heller. Så det är bra. Om ni tänker det. Jag redigerar alla mina vis. Så det är bra. För jag har bjudit mig själv. Och det får jag lov att göra. Folk gillar när jag gör det. Så då tänker jag, då kör jag på det spåret helt enkelt. Jaha, imorgon kommer jag jobba. Ska filma lite smockigt därför tänkte jag. Imorgon börjar lite senare. För min handläggare skulle ta någonting imorgon. Så han ska hämta mig en halvtimme senare imorgon. Då blir det lite innan 10. Eller lite över 10 imorgon. Så att jobbar man om 10 imorgon. Nu kan jag lika bra äta lunchen där. Eller ta med mig lunch imorgon och äta den där tänkte jag. Innan man åker sticka hem. Faktiskt. Ska nog göra pann och macka och sånt med mig. Så jag äter upp för ni som vill veta. Så det blev en ja. En lång mukbang helt enkelt. Folk gillar när jag kör långa videos på kanalen. Och ja, det tycker jag. Så länge ni tycker det är roligt.
Och samma med Lisa också. Så fortsätter jag spela in helt enkelt. Ja. Men vad ska man säga? En god mukbang. Klockan är 18.40. Ja. För vad exakt så är en 18.42. För vad var exakt. Men. Ja, en liten kvällsmukbang. Så hoppas jag att ni gillar det här systemet jag gjorde. Istället. För att köra liven. Hoppas inte att ni inte blir sura. Men det är sånt som kan hända. Det är sånt som kommer hända. Man säger en sak som blir något helt annat helt enkelt. Och det får ni ta. Det får ni gilla läget helt enkelt. Och jag hoppas att det tror jag också att ni gör helt enkelt. Gilla läget som det är helt enkelt. Ja. Men en väldigt god kväll på er. Och ni får också skriva en kommentar till vad ni är helt enkelt. Det var kul att veta. Faktiskt. Sen ska jag bli bättre på att så ni kan se när jag ska äta, när jag kan, alltså, så ni ser mat också när jag äter. Men som sagt, som jag sa i början också av visen, ni får ta det så länge helt enkelt och köpa konceptet så länge. Till jag får andra saker och så helt enkelt. Så att, ja. Och nu filmar jag via datorn för att man kan filma längre på datorn än på telefonen. Så jag vet att man kan filma bara typ 29,55 eller 50 sekunder och sånt. Och vi har så mycket saker på telefonen så jag tänker att för det ska ta så mycket lagutrymme så kör vi datorn istället faktiskt. Så det är kul och det är kul och det är nice. Men jag hoppas framförallt att du blir glad för hälsningen Alexander. Så gå jättegärna och gå in och prenumerera på hans YouTube-kanal igen. Så han kan nå sina 50 minst som han kan köra live på YouTube. Han är jätteschysst snäll, det är han en kille faktiskt. Han gör sitt bästa. Han körde också även mukbang idag på sin kanal. Så det är kul faktiskt. Yes. Där körde han typ någon pasta med kyckling och grönsaker, hokade grönsaker och vad det var. Det var något sånt helt enkelt. Yes. Men jag hoppas att ni gillar min video. Så att glöm inte att tumma upp och gilla och prenumerera på min kanal om ni inte gör det. Och skriv för början vad ni gör för något gott idag helt enkelt. Så lovar jag att det kommer komma fler mukbangs på kanalen helt enkelt. Ni får också jättegärna skriva vad jag ska äta för mukbangs helt enkelt. Så ska jag se om jag kan försöka ordna det helt enkelt. Det är inte det lättaste men jag ska se om jag kan ordna det helt enkelt. Något lätt kanske. Så att yes. Det kan vara en frukostmukbang, det kan vara en lunchmukbang, det kan också vara en som sagt middagsmukbang också. Ja men jag hoppas att ni gillar en video där jag körde chicken nuggets mukbang med klyftpotatis och grönsaker och lite kall betesås till. Så hörs vi syns vi i nästa video. Ha det bäst och ta väl hand om er så hörs vi. Hejdå!